Ja, hej och välkomna till Kompaniet som idag ska handla om att köpa TV. Hur vet du vad som är rätt för just dig? Och har storleken någon betydelse egentligen? Det ska vi försöka reda ut idag. Och så ska vi titta på kanalen TNT7, eller TNT7 som den heter nu när den finns här i Sverige. Och till detta ändamål har jag med mig min kära panel. Välkomna. Som består av Jessica Sjöberg som är press- och kommunikationsansvarig på Comhem. Stämmer. Vad har du för TV där hemma? Jag har faktiskt åtminstone en platt TV, men fram till för ungefär 1,5 år sedan så ska jag erkänna att vi hade tjock-TV. Det känns det fel i ja, lite så. Det var i samband med att jag bytte jobb som jag såg till att skaffa mig en ordentlig TV. Men jag älskar min TV, den är fantastisk. Eduardo Tapia som jobbar med återförsäljning och är våra teknikproffs här i studion. Du har storleken och betydelse egentligen? Det beror på vem du frågar, men det där är ganska individuellt kan jag tycka. Men har du stor TV hemma? Jag har 55 tummar hemma. Ja, fint ska det vara. Martin Svensson som är vårt kundsupportproffs här. Är du sån som spolar förbi reklamen eller tittar du på den? Jag kan gilla reklam, men då ska den vara bra. Då har ni mig, då kan jag titta gärna på den. Men den är dålig så kan jag nu hoppa på. Vad är bra reklam? Rolig. Rolig. Underhållande faktiskt. Skrattar jag så är den bra. Ja. Det ska handla om just reklam nu i kanalkollen där vi ska titta på kanalen TNT7. Det är två killar som har tagit lokal reklam som vi oftast brukar se i ärlighetens namn ganska lök ut på TV, men de har gjort det till en konstform. Det är Rhett and Link Commercial Kings. Rhett and Link, two friends. You gotta start somewhere, right? You gotta pay your dues. Working as commercial producers for local businesses. I'm Judy. Welcome to Camp Schmuddle. That's right. We need to find out everything there is to know about presidential car wash. You want a little bit? No, thank you. We need that in the commercial. A tear. Magic is happening right now, Link. I think something horrendous is happening. Every project has its own challenge. One of these dogs just farted. That guy right there looks pretty guilty. Yeah, he does. But no case is a hopeless case. They like books on tape. Yeah, it sounds weird, but it's true. That is sad. Guilt is an incredible motivator. So she was trying to cut it up with a large butcher knife. How are we going to put it all together? I got a rainbow in the shot! That's incredible! Rhett and Link Commercial Kings on TNT 7. Rhett and Link Commercial Kings på TNT7. När jag ser det här så blir jag ju sugen på att lämna Stockholm, flytta ut på landet tillsammans med en kompis och bara göra lokal reklam. Hur känner du, Eduardo? Blir du sugen på det? Ja, fan, jag flyttar ihop med dig. Det kanske vi som ska göra det här. Vi måste tyvärr gå nu, vi ska spela in lite reklam. Nej, men vad tror ni om det här programmet? Jag tycker det är ett fantastiskt kul program på en kanal som jag tror att man kanske inte alltid hittar till. Men de här killarna, de är alltså virala genier. De gör någonting så anspråkslöst som lokala liksom, reklamer och får dem att bli jättekul och få dessutom en enorm spridning och tittande på de här reklamfilmerna. Ja, men för de började ju på YouTube som en YouTube-fenomen och sen fick de tv-kontrakt och började synas på tv och nu visas de i kanalen TNT7 som ju finns här i Sverige men som har en ganska vad ska man säga, brokig bakgrund. Ja, lite brokig får man väl säga. Den har väl sitt ursprung i Aftonbladet TV någon gång i tiden för många år sedan. Och sen har den byggt profil. Vuxit till sig sen dess. Ja. Ja, den verkar ju hitta rätt typ av sändningar eller program om man ska säga. Då. Vad ska man säga om vad är det för typ av program som går? Jag tycker det känns ganska kreddigt sådär. De har ganska bra koll när de köper in serier. Den här Portlandia, en tv-serie, går där med han SNL-profilen Fred Armstrong. Vi har Falling Sky, Steven Spielbergs. Man ser lite reklamkampanjer för kanalen. Min uppfattning är att det här är en kanal som har börjat satsa lite. Jag har ju märkt att jag som zappar ändå en hel del kan sitta och bläddra med knappen och så jag har märkt att jag ofta fastnar på den nu än vi gjorde innan. Ja, för att programmera in den på kanalplats 7 då kanske. Passar ja, men lite bra. Så. Jag kan verkligen, jag tycker att man ska kolla in tiden till sen. Det blir en poppis kanal. Ja. Hörrni, vi ska ju alla den vägen vandra för eller senare. Vare sig den har gått sönder eller man bara vill ha en ny så är det ju dags ibland att köpa tv med jämna mellanrum. Men det kan ju vara väldigt förvirrande. Det finns så många begrepp. Det är LCD, det är LED, det är plasma. Och hur stor ska den vara? Vi skickade ut Patrik Hambreus för att kika på det här. Okej, jag ska köpa en ny tv hem. Det är något som jag våndas över. Jag tycker det är jättejobbigt. Per Geijer, du ska hjälpa mig. Du är tv-specialist på Comhem. Ja. Ja, vad ska man
Vad händer här inne då? Här inne, vi ska bara gå in och titta och så ska vi inte låta oss överrumplas av mångfalden, utan ta ett djupt andetag, okay. Det kommer gå bra. Och du hjälper mig? Jajamän. Okej, okay, då går vi in. Storleken. Hur stor ska den vara? Ja, hur stort är rummet? Men det är kanske 4 meter i väggen. 50 tum cirka. 50 tum cirka. Give or take. Okej. Okay. Ja. Och vad får den kosta? Ja, vad plånboken ser ja, ut. Men ja. om jag har 10 000, kan jag få en TV som har allting, HD och... Du kan få en 50. TV som passar dig bra, det är jag helt övertygad om. Men det här är en oändlig massa TV-apparater bara. Det är bara en jag ser. Ja. Men, var ska jag börja? Ja, men titta på det estetiska. Okay. Den här TV:n ska du ha länge. Och den kommer att synas när den är på och när den inte är på. Så kika på det estetiska. Okay. En del har genomskinliga ramar, en del har silver, en del har vita, en del har svarta. Bredare, smalare. Så vi går och hittar en snygg TV. Vi går en snygg TV. Okej, okay, Per, nu har jag valt TV. Jag ska kunna spela spel, kunna titta på TV och kanske kunna se lite på internet. Ja, eller koppla en dator till. Och då är den här du tycker jag är bra. Ja. Och hur ska vi veta det? Jo, men... Idag, om du går in i en sån här stor affär och du är konsument, du behöver inte veta mer än att du tycker att TV:n är snygg. Alla TV-apparater idag av de stora märkena, de är tillräckligt bra för dig. Okej, så alla märkena där som står med Vivex, Fonori, MPEG och allting? Nej. Om du är konnässör så har du redan tagit reda på allt det, så då går du in och köper just den TV du vill ha. Så jag behöver inte oroa mig för att jag gjort fel? Nej, det behöver du inte. Nej. Och jag får pengarna, värt pengarna? Ja, och du bor i ett komhemhus. Ja. Den här TV:n är kom hem godkänd. Då skaffar du en sån här liten modul, stoppar i ditt programkort in i TV:n. Ja, så slipper du extra digitalbox och slipper 2 fjärrkontroller. Mm. Och jag gillar att den är snygg och platt. Ja. Vad går att betala då? Ja. Okej, okay, det är enkelt det. Tack, då går vi till kassan. Kassan. Det är TV. Ja, härligt. Ja, det är fest ikväll. Ja. Ja, snygg TV är det viktigaste, tyckte de sa här. Är det verkligen det viktigaste? Ja, på sätt och vis är det väl det. Jag tycker det är lite befriande för att Per bland de här hundratals TV-apparaterna som är i butiken gör det så pass enkelt att säga till Patrik att det är någonting som ska passa i ditt hem som du ska gå efter. Men det är väl klart. Det är därför de hänger på väggen i butiken överhuvudtaget, det är såklart för att vi ska kunna se dem. Men är det inte så här, för när vi såg inslaget här så var det ju verkligen en hel vägg av TV-apparater. Jag tror många med mig i alla fall känner sig när man kommer in där så här, hur ska jag veta vad jag vill ha? Vad behöver man tänka på när man köper TV? Det viktigaste är precis som det var i inslaget här. Ta någonting som passar dig, det är det första. Och även här i inslaget att var den här TV:n kom hem godkänd. Ta reda på om den passar in för den operatören du har i en bostad. Ja, men för det där är ganska viktigt oavsett operatör, tror jag. Att man kan köpa en väldigt dyr TV och så bor man i ett hus med en viss leverantör och då kan inte det vara kompatibelt bland annat. Ja, om du köper en platt-TV där du avser att hänga upp den på väggen med en modul, då måste du kolla att den är anpassad för din leverantör. Vad mer behöver man tänka på? Det är in- och utgångar, vad man kan koppla till TVn. Ja, det beror lite på vad man ska koppla in. Är man mycket media-savvy och har PS3 och Nintendo och allt vad man kan alltså, DVD-spelare och konsoler, då kommer man behöva titta lite grann på vilka inkopplingsmöjligheter som finns på baksidan eller vid sidan. Sen kan man väl säga också att när du väl står där i butiken så kommer du liksom, även när du har hittat din snygga TV så kommer du möta en massa begrepp som kan vara lite skönt att ha lite koll på. Vad är det för typ av skärm, LCD, är det LED, är det plasma? Vad är det där? Och menyerna, vi kan inte glömma det. För att sist jag valde TV var det nästan den största anledningen. Vad då för att du ska vara använda menyerna, att du kan lätt välja och se navigera, för att det är slutligen det du kommer göra mest när du sitter framför TV:n och använder kontrollen. Men det du säger, Jessica, helt kort, kan man säga någonting om det här med LED, LCD och plasma? För det är de huvudsakliga begreppen. Ja, man kan säga plasma, det var den första varianten av platt-TV:n. Den är bra när du ska titta på sport eller det snabba frekvenser så att säga, inom film, actionfilm och så. Mm. Vill du gå ner på lägre strömförbrukning, lite snyggare design, då är det LCD, LED-TV. De är helt unika i värdet då. Och framförallt tar inte upp lika mycket plats då när du kommer ner till LCD och LED-TV. Så vad jag tycker man ska göra, det är, för jag tror att det ligger mycket i det här, att när du väl är i butiken då ska du nog hitta något som du tycker ser snyggt ut, som har en liksom, funktionsvänlig fjärrkontroll och allting. Men däremot kan det vara lite schysst att liksom, ha läst på lite grann innan, så att man åtminstone har mött de här begreppen Googla innan. Nästan alla TV-apparater som finns som du är intresserad av. Ofta kanske man ser en kampanj eller vad man nu ser från någon TV. Ta reda på den, bara skriv upp modellnamnet och skriv in det i ett Google-fönster och så kommer du få hitta informationer och reviews och allt vad folk
har bedömt på den. Men jag tycker, när man är ute så här, det finns så många olika tv-apparater, de ser ju ganska lika ut. En kostar 8 000 nu i prispress och en kostar 28 000. Vad är det egentligen för skillnad på dem? Är det någon skillnad? Ja, det är en stor skillnad. Det är precis som du åker och handlar en bil. Du köper basutbudet på bilen, men vill du ha GPS och telefoni i den då, så blir det ju en högre pris på det. Det är precis samma sak på tv-apparater. Ska du ha appar i den? Vad är det som finns då i den? Appar säger du? Vad är det mer? Nu beror det på tv-modell, men det är 3D, det är internet-tv bland annat i då. Ja, just det, internet i tv, kommer vi surfa på tvn? Det kommer ju allt mer nu. Surfa vet jag inte, men inte i den vanliga att surfa kring på nätet och läsa texter och länkar, det tror jag inte vi kommer göra så mycket. Men däremot YouTube och streamingtjänster och liknande grejer kommer definitivt komma in på tvn, tror jag. Mm. Ja, jag hoppas att vi har hjälpt er att få några slags råd i alla fall nu när ni ska köpa tv-apparat. Och så har vi ju konstaterat idag att TNT7 är kanalen för dig som gillar lite mer alternativa och creddiga, kan man nästan säga, tv-serier. Och kan ni inte få nog av snack om tv-serier, då ska ni titta in TV-krönikan som går här i samma kanal tillsammans med Paul Hauka och hans expertpanel av super-tv-nördar som dissekerar alla tv-serier in i minsta atom. Gillar ni det så håll utkik efter TV-krönikan. Men nu sätter vi en liten punkt för dagens kompaniet och ses snart igen, hoppas jag. Ha det gott så länge. Tack. Jag har länge undrat över vart allt är på väg. Eftersom jag sett ungdomar som blivit som förbytta. De har till och med ändrat sin dygnsrytm. Man kan undra om det är skadligt. Jag tror det. Låt inte Big Brother dra ner din omgivning i smutsen. Umgås med varandra, som förr i tiden. Det räcker med att titta en gång för att bli fast. Gör inte det. Titta inte på Big Brother den 19 februari i TV11. With £1,000 up for grabs, it's going to take a good chef. I think I'm going to steam them. A great selection of food. I'm really sorry, but I can't eat it. Really, really, really good. And even better entertainment to win. Greek dancing, not my stuff. I'm hip-hop. Who will come out on top? Come dine with me. Starts Monday at 19:20 on BBC Entertainment. Victoria has been a best friend to me for a really long time. I don't want to just be friends with him anymore. I want to be more than friends. I'm going to ask him out on the date. I'm going to tell her how I truly feel about her. That I've been in love with him for years now. It's now or never. I can't keep being just a friend anymore. I really can't. Over these past 3 years, I started growing feelings for you. The first thing I think about when I wake up is you. Last thing I think about before I go to bed is you. I've been going out with other girls, but every time I want a date, I'm thinking of you. This date's for you. This date's for me. Will you go on this date with me? Friendzone, måndag till torsdag, klockan 17:35. Hello, my name is Vince, and I'm an addict. I'm Vince. No, I've got smoke in my eyes. They've been waiting for you. That's great. Now you're talking. Sounds good. Yeah, is that okay? Well, say something. What is there to say?